Mhm. Jag är faktiskt mitt uppe i ett annat avsnitt. Som man måste vänta lite. För jag har en silikonform som håller på att härda. Och då tänkte jag att jag skulle göra någonting under tiden. Och sen tänker jag inte göra samma gamla misstag som jag gjort förut och inte filma. Så nu filmar jag. Så får vi se om det blir något avsnitt av det här. Men det blir inget komplicerat. Jag har en sån här. Som jag inte vet vad de heter. Jag kallar det för spinnablad, men det finns ju säkert ett specifikt namn för just den här typen och som ser ut på detta sättet. Skitsamma. De har ju sådana i betesbyggarkiosken. Så jag tänkte jag skulle göra en sån här tail spinner. Ett träbete med en sån här bak på rumpan. Det ska inte ha någon speciell gång eller något sånt. Utan det ska bara... Man ska bara kasta och veva och sen hoppas på det bästa. Ja. Det är lite kämpigt just nu Det är lite kämpigt med betesbygget just nu. Jag har tappat lite självförtroende. Ser lite deppigare ut än vanligt så vet ni varför. Men det bästa medicinen det är att bara köra på. Bara göra något. Och tack för att ni orkar titta. Så nu så ska vi slipa lite. Så att den här blir lite lättare att rita på. Och sen ska jag rita något. Så får vi se vart det landar någonstans. Jag ska försöka undvika den här knaggen där. Det här är samma mall som jag hade när jag gjorde mitt jerkbait. Som jag inte spelade in något avsnitt för. Men det kan man ju göra i framtiden. Jag vet inte om det kommer bli exakt så här, men jag börjar med att rita av den här i alla fall. Så får vi se vart vi hamnar. Man kan ju använda den som grund i alla fall, tänker jag. Sen ska den inte vara så här stor. Ser ni något? Nu kanske ni ser bättre. Jag tänker att jag gör den lite kortare. Och inte så tjock. Kanske ni tänker så här, varför ritar du av den där från första början för? När du ändå inte använder strecken. Jo, men... Jag sågar ut den där. Och sen kanske jag ändrar något. Ibland önskar man att man hade en kameraman med sig i verkstaden. Eller en kamerakvinna. För den delen. Det blir mycket flyttande på kameran och så ibland så glömmer man bort det. Nu har jag i alla fall smalat av den här träbiten. Ögonen där har jag borrat såna här så kallade pilot holes. Som det heter på engelska. Så det blir lättare att borra de stora hålen sen. För det brukar jag ofta klanta till när jag ska borra ögonen. Önskelista. En sån här pelarborr har jag sett att proffsen har.
Det vore coolt att ha en sån. Nu flyttar vi på kameran igen. Och så flyttar vi på lite grejer. Jag ska försöka märka ut var den har balans någonstans. Typ där någonstans. Sen funderade jag på liksom, ska den vara så här? Jag skulle tänka vilket håll jag kommer ha den här filmen. Ja, så. Ska den vara så? Eller ska den vara så? Jag tror den ska vara så. Då kan man ju ha en krok här någonstans. Typ. Och sen kan man kanske ha en krok här bak. För jag tänkte ge bort det här betet till en nyfunnen vän, får man ändå säga. Jag säger inte så mycket mer än så. Men han gillar nog 2 krokar. Jag hade bara kört med en krok. Då vill man inte att den andra kroken ska slå i här bak. Där den här snurreriet ska vara. Man kanske ska ha en där då. Och en här kanske. Det blir nog bra. Bara så man har nått och slipa efter. Jag borrade hålen utan att filma. Och tyvärr så borrade jag ju fel. För det där hålet ska ju inte vara där. Där ska ju kroken sitta. Det skulle ju ha varit lite längre bak där.
Sådär ja. Nu har det gått nästan 3 veckor sedan jag filmade senast. Det har ju varit julafton och nyårsafton och svinkallt och allt möjligt. Men jag har i alla fall grundat den här med sprayspackel. Så nu så ska vi måla. Men jag har ju som vanligt inte riktigt bestämt mig vad jag ska måla för något. Men jag tror att det blir något orange-rött-aktigt. Jag har ju mina färger så här, va? Kanske inte är det bästa, men här har vi något orange i alla fall. Gult kan man ju ha. Lite guld kanske. Jag har ingen röd kvar. Så vi får klara oss utan röd. Nu kör vi lite hot orange. Nu har jag stått här och funderat på vad jag ska köra nu. Men jag tror jag ska köra lite gulddutt faktiskt. Svårare är att veta när man ska sluta som vanligt. Men nu är det bara andra sidan kvar då. Jag vet inte hur mycket ni ser, men nu har jag nog duttat färdigt med guld i alla fall. Så nu tänkte jag nog faktiskt dutta med lite fluogul här på magen. Ungefär samma mönster. Jag tror det är färdigduttat. Så nu tänkte jag lägga på lite svart på ryggen. Sprutan krånglar lite. Det blir lite stänkigt när man målar, men jag tycker inte det gör någonting. Jag tycker bara det ser lite mer levande ut faktiskt. Jag tänkte bara dusta lite guld på ryggen som avslutning. Innan jag sätter på ögonen. Sådär. Får den torka tills imorgon. Inget avancerat måleri den här gången, men det blir bra ändå. Man har faktiskt kunnat lägga de första färgerna bara med sprayburk och sen dutta. Så våga dutta där hemma. Prova om ni inte har gjort det. Nu tänkte jag lacka betet, ett första lager. Jag brukar köra sån här UV-resin. Har ni kanske sett.
Och någon kanske är nyfiken på hur jag gör, så att jag tänkte jag visa lite mer ingående i det här avsnittet. Hur jag gör och varför jag gör och hur jag tänker. Och så. Det första jag gör, det är att jag häller upp lite sånt här gojs. Man kan ju hälla i koppen också om man vill, men jag brukar göra så här. Så. Nu ser inte ni så mycket för att det är väldigt genomskinligt. Men det är ganska kallt här inne. Det är typ 5-6 grader bara. Och den här har stått här. Och precis som med vanligt epoxy så blir det ju mer sekt om det är kallt. Så jag brukar börja med att ta värmepistolen och så värmer jag lite. Ungefär så att det börjar smälta lite i koppen här. Då blir det lite mer rinnigt. Vanlig modlare kör jag med. Sen brukar jag värma betet också lite, för det är ju lika kallt som resinet. Sen är det bara att pensla på. Jag brukar ju lägga ganska tunt om jag jämför med när jag lägger på vanlig epoxy. Jag tycker att jag får ett bättre epoxylager sen när jag lägger ett tunt lager UV-resin först. Jag får inte lika mycket sån här fish eyes och skit. Sen när man har lagt på hela betet så brukar jag köra lite med värmepistolen till. När man kör med värmepistolen så blir det ju mer lättflytande och då blir det lite bättre fördelat. Sen har man det varmt och skönt i verkstaden, sådär 20 grader, då kan man ju säkert sätta in den i torkhjulet nu utan att sätta på UV-lampen och låta den snurra ett tag. Men jag har det kallt så att jag får värma med pistolen. Sådär. Nu får den snurra där inne i en halvtimme ungefär. Sen så kommer jag gå ner i källaren och lägga på vanlig epoxy. Det är lite varmare i källaren nämligen. Men har ni några frågor kring det här med UV-resin så skriv en kommentar eller hör av er på Instagram. Så ska jag försöka hjälpa till. Jag är ju ingen expert, men jag har testat lite olika tekniker och lampor och sådär. Ja, hör av er. Färdigt. Jag vet inte hur mycket ni ser riktigt, men det här guldduttet där, det kommer nog bli en fin effekt av det när det är lite solljus och sådär. Jag har börjat att klippa ihop det här avsnittet och insåg att jag pratade kanske inte så mycket om själva vikteriet. Men jag har försökt att vikta den så att den ska vara nästan svävande. Så man ska kunna fiska väldigt grunt. Så storleken på krokar och hur tungt havs man har och sådär, det är klart det kommer ju påverka. Det blev ett lager epoxy ovanpå det här UV-resinet. Det är det jag brukar köra när jag gör beten till mig själv. Jag tycker det duger gott. Det gör ingenting om det blir lite tuggmärken och det ser lite skarat ut när man har fått lite fisk, tycker jag. Nu har jag inte simtestat det ordentligt för det är ju totalt igenfruset i bäcken och i dammen och överallt. Men jag tror det kommer funka. Som vanligt så ett stort tack för att ni har tittat. Nästa avsnitt kanske inte dröjer riktigt lika länge. Men jag ska inte lova för mycket. Men nu är det ju nytt år, nya beten, nya projekt, nya idéer. Så det ska bli kul. Nu fortsätter vi att fylla vårlådan. Ta hand om er så ses vi snart igen. Hej på det!